Igår så föll domen mot skådespelaren Mikael Perstrandt. Han dömdes av Stockholms tingsrätt till 5 månaders fängelse för narkotikabrott i en av de större knarkrättegångarna i landet det här året. Välkomna hit, Hasse Aro och Jens Lapidus. Vi ska prata dels om den här domen men också om knarktillgången i Stockholms innerstad. Stureplan som man brukar säga, bland annat. Först, vad är det här för dom? Alltså det här, Perstrandt, är ju en liten pusselbit i en ganska stor härva som innefattar smuggling och försäljning, distribution och sådana saker. De hårdaste straffen är det här. Det är 12 personer dömda. De hårdaste straffen är 10 år. Perstrandt är väl en av 2 kunder då som har blivit dömd till 5 månaders fängelse. Ja. Nej, så att han, om man målar upp det här som en slags pyramid där de stora spelarna är de som tjänar pengar och distribuerar och säljer, så det finns ju Perstrandt allra längst ner i sista ledet i den här pyramiden. Så att man får beteckna honom som en person som i många fall inte ens hade funnits med i en sån här dom. För man brukar ens strunta i och lagföra på köparnivå, kan man säga. Många blandar ihop det här med det så kallade taxitoni-ärendet. Det här är inte det. Det ärendet handlar, där är många mer kunder, betydligt fler kunder. Det här är, skulle vi kunna kalla för taxibusse i sådana fall. Det är samma tillvägagångssätt. Man ringer taxi, får narkotika. Men det är 2 olika mål. Ja, precis. På tal om att ringa så finns det en del bandade samtal. Just det, bevisen mot Perstrandt är lite intressant. För att man har ju inga bevis direkt. Man har ju inte några bilder eller något telefonsamtal där man hör Perstrandt beställa narkotika. Utan vad man har är hemlig rumsavlyssning, det vill säga när man har buggat rum där det pratas om Perstrandt. Vi ska lyssna lite grann här. Här är langarna som pratar om honom. Mm. Men en som tog den här veckan på kredit... Fast han ändå lite VIP. Det är Mikael Perstrandt. Okay. Han tog för 12 lax. Han tog för 12 lax och han betalar alltid. Han brukar alltid ta 10-15 lax för han betalar alltid. Så du, han har ju till och med varit skön mot oss, gett oss presenter och du vet sånt där. Skickade, du vet, han gav DVD-filmer, du vet sånt där. Och sådär, du vet så... Han erbjuder oss att köra hans GTR. Ja. Men vi ska inte bli tajta på honom. Han är för, du vet, han är för... Han har också stått på vägen förut en gång. Så han tog 12 på krita sådär, så han ska... Vet han förut, nu han bor ute i ingenstans. Så det finns inte en bankomat i helvete. Var bor han? Nacka, Värmdö. Utåt Värmdö. Han har så hemmafester eller? Och bara går loss. Jag vet inte, jag träffar honom. Får jag bara skjuta in frågan här som jag reflekterade när Jens nämnde det. Att Perstrandt var långt ner i den här pyramiden. Och om han inte hetat Perstrandt så hade man släppt honom. Nej, det kan jag inte säga att man hade gjort. För att som Hasse nämner i det här andra stora målet som pågår nu, taxitoni, då har man tagit många köpare. Och man kan se en ny strategi från länskriminalens sida. Det är att gå på längst ner i köparledet för att slå undan efterfrågan för det här. Jag kan inte säga om just honom, om man hade gjort något eller inte. Men du kan tänka, vad betyder namnet Perstrandt i det här fallet? Det är klart att... bland poliserna säkert och åklagarna så kan det finnas en risk att man liksom ser detta som en slags trofé. Va? Att man ska se ett känt namn i de här stora materialet och då väljer man att slå upp det lite större. Mm. Jag kan inte säga om man hade gjort om det inte var ett känt namn. Men du, alltså det här med bevisen, alltså det finns ju inga direkta bevis mot honom. Alltså där han pratar. Det är telefontrafik från hans telefon och så är det det vi har hört. Är det vanligt? Det är ganska vanligt i de här fallen, speciellt om man tittar på köparledet. Man avlyssnar via rumsavlyssning eller telefonavlyssning de som är styrande i en organisation. Men man kan inte avlyssna varenda samtal eller massa små personer. Det kan ju röra sig om 200-300 personer som man gör överlåtelse med. Den här är bevisning runt omkring, så att säga. Jag träffade åklagaren igår och han var ju förstås väldigt nöjd. Det var många åtalade, det var en ganska stor utredning, men det var också mycket narkotika det handlade om. Det var organiserad brottslighet och det var internationell brottslighet, så straffen var förväntade, tycker jag. Och det som då är mest uppmärksammade är naturligtvis domen mot Mikael Perstrandt. Vad säger du om den? Även där hade vi väldigt bra bevisning på många olika sätt. Dels genom HRA, alltså hemlig rumsavlyssning, där de berättar att Mikael Perstrandt har köpt för 12 lax. Vi har också telefonlister där vi ser att han har omfattande kontakt med den försäljningsluren, alltså där de sålde kokain ifrån. Och vi har också 3 möten med den här taxichauffören som sålde kokain under de här dagarna när vi menar att han har innehaft kokainet. Den bevisning som finns då mot Perstrandt är ju telefonavlyssning och sådana saker, men själva handen i kakburken, det har ni inte. Utan man pratar om honom och det är telefonavlyssning, men det finns ju liksom inga fysiska bevis.
Det är ju fysiska bevis i och för sig, men det finns inga beslag om det är det du menar. Mm. Men det är ju inte nödvändigt. Det måste ju inte vara beslag bara för man ska fällas till ansvar för brott. Utan jag menar att vi har en väldigt bra bevisning helt enkelt. Men bevisningen består inte i att han själv har beställt, det vet vi nu. Det är folk som har pratat om honom. Ja, och så har det varit samtal från hans telefon, sms ja. Från hans telefon. Langarnas nummer har funnits i hans telefon. Men det här att han ringer upp, man har samtalet, han beställer, det finns inte. Men han har överklagat nu. Ja. Det har han gjort och det är inte omöjligt att han har framgång med det. Jag tycker, kan ju tycka att bevisningen... Man ser ofta den här typen av bevisning i knarkmål. Det är absolut inget förvånande. Mm. Men jag kan ju tycka att den är, kanske inte riktigt når upp till den robustheten som man ska förvänta sig för att det ska vara verkligen, verkligen ställt bortom alla rimliga tvivel. Men om du hade varit hans advokat, hade du överklagat i det här läget? Garanterat. Han har inget att förlora på att överklaga. Tidigare chefsåklagaren Sven-Erik Alhem i Aftonbladet. Det blir sannolikt öppen anstalt för passband. Han får sitta av straffet. Det är väl tveksamt och det är ingenting som domstolen har bestämt utan det är någon man får ta en diskussion mer eller mindre med kriminalvården. 5 månader typiskt sett brukar man kunna få fotboja. Sen beror det på lite hur man lever sitt liv i övrigt om det passar med fotboja. Mm. Men det här för ju ändå tankarna till de större sammanhangen. Det här med att det, känslan är att det florerar så oerhört mycket droger på Stureplan i Stockholms innerstad. Hur ser det ut? Du gjorde ju research när du skrev dina böcker. Mm. Ja, precis. Ja. Ja, det var ju några år sedan. Vad går det till så här på Stureplan? Men man kan väl säga så här att det som redan jag beskriver i mina böcker som har varit en trend i ett antal år nu, det är att kokainet har blivit lite mer av en allemansdrog. Det är inte längre bara väldigt förmögna personer eller kändisar och i de här kretsarna som det är. Utan man ser allt som oftast människor med vanliga jobb eller människor utan jobb som finns i köparledet och som är med i de här. Däremot amfetaminet har då blivit lite kanske den fattige mannens kokain. Och det ser vi också mer och mer börjar bli en partydrog på det sättet. Så att jag skulle påstå att det inte är någon slags glassig jetset-drog utan den finns i alla samhällsklasser där kokainet. Men det som jag tycker är intressant och som du speglar lite i dina böcker och som man får bilden av i tidningarna att det finns någon slags överklassknarkare då som på något sätt ser sig ovanför lagen, att det här är så accepterat och det polisen håller på med är bara töntigt. Mm. Fiktion i fiktion, verkligheten kanske är en annan. Jag tror så här att kokainet är fortfarande den dyraste drogen om vi säger per användningsdos. Så det är ju naturligtvis så att den är... den finns där uppe också, men jag tror inte att det är något... Någon som liksom känner så här att jag kan syssla med det här och jag vill att det är helt accepterat. Jag tror fortfarande det sker i det fördolda. Det är inget man sitter och tar öppet på krogen i väldigt liten utsträckning. Alltså det... jag har aldrig sett det. Nej. Jag funderar på själv, har ni någonsin sett det överhuvudtaget? Det är väldigt ovanligt förekommande att man ser ens någon påverkad av det tycker jag. Men är det här lite kvällstidningens dramaturgi, de här kända människorna står ovanför lagen och här är vi andra? Man blåser upp det, vissa författare blåser upp det. Men, det är liksom... Men hur jobbar lagen, det vill säga polisen och åklagare, mot knarket? Hur hårt ser de på det här? De har ju en krogkommission som pysslar med det här, som går in och tar prover på restauranger och runt Stureplan, alltså fokusera på den här tjusiga delen då. Mm. Hur effektivt det är, det vet inte jag. Nej, men det man ser, det här typen av mål som vi ser här, det skulle jag gissa att det är länskriminalen, de sysslar med telefonavlyssning, man ser att det börjar bli vanligare även med rumsavlyssning då, som man använder det här målet, det vill säga typiskt sett bilar, att man avlyssnar. Det har vi inte sett särskilt mycket i målen tidigare, så man har ju tajtat till greppet lite där. Och sen går man på mer och mer köparledet. Det är en utveckling jag har sett och det är för att få bort ens att folk inte ska våga köpa. Tidigare har man nästan bara gått på säljarna. Så att det finns ett antal stora operationer, ett antal stora sådana här mål med många, många människor som kommer lagföras inom den närmaste tiden. Och det nästa då som vi väntar på är ju Taxi Tony, där det är väldigt mycket kunder som är åtalade. Mm. När kommer det? Bra fråga, det borde jag ha svar på, vet jag, men snart. Förhandlingarna avslutade och nu sitter man och håller på. Tar vi senare, men inte nästa vecka, Hasse, det blir något annat. Nästa vecka ska vi prata om ett mord i Stockholm, det så kallade Albanomordet. En fastighetsmiljonär hittas mördad i sin bil i det som är Stockholms kanske enda skogsparti. Det ska vi titta närmare på. Och vad är det som gör det spännande? Det som gör det spännande är ett klassiskt spaningsmord. Det har nu gått några veckor sedan det hände. Polisen har inte kommit särskilt långt. Mm. Nu vill man ha lite mer hjälp av allmänheten. Så att det är liksom ett intressant ärende ur den aspekten. Tack så mycket. Vi ses nästa vecka då. Tack snälla Jens också.
Vi förflyttar oss härifrån en våning upp till Anna.